Castellán. Fem, fyra, tre, två, ett. Start till höger 5, till vänster 3 plus. Till höger 3 plus 80. Höger 3 plus öppnar halvlång och ni för något. Och ni för något till varning. Vänster 5, 50 och asfalt vänster 3 minus. Vänster 3 minus. Bro till grus 80. Och vänster 6, 30. Höger 4 plus 5, 120. Vänster 4 plus till höger 5. Och till krön 450. Och så är det dubbelvarning. Viadukt och ångården höger 1 i vägskäl smal. Ångården höger 1 i vägskäl smal. 120. Vänster 4 minus trång till höger 4 minus och varning ni för 2 trång. Och varning ni för 2 trång till dubbelvarning vänster 4 minus. Trångt över bro på asfalt till vänster 4 plus till höger 5 lång och 180. Vänster 4 och dubbelvarning 40. Höger 2 minus lång öppnar över bro och ni för 4 plus över krön 100. Och vänster 4, 50, vänster 6 över krön till vänster 4 plus, till höger 4 plus 300. Och så är det varning uppe vänster 1 där uppe till en höger 1 i vägskäl. Varning uppe vänster 1 till höger 1 i vägskäl. 80. Krön mellan hus till vänster 4 plus över krön lång. Öppnar 30. Vänster 4 plus i hus och 50 över krön. Höger 5 kings 100. Höger 4 minus 50 och asfalt 80. Dubbelvarning höger 4 plus. Nyfer bro 60 höger 2 på grus. Höger 4 plus nyfer och bro 60 höger 2 på grus. Är höger 2 på grus 60. Höger 6. 40 och vänster 5 minus halv lång 50. Vänster 4 plus 50. Och höger 3 över krön sen inner. 30 vänster 4 minus extra lång som nyfer till höger 5. 30 vänster 5 och höger 5 plus halv lång över krön 60 och vänster 6 är 150. Vänster 4 minus över krön 60 och höger 6 ner. 60 och höger 3 minus. 60 höger 3 minus här. Höger 3 minus 50. Och varning vänster 2 över bro. Varning vänster 2 över bro 150. Vänster 5 minus upp halv lång och nyper över krön. Och höger 2 plus före lada. Varningen inne. Höger 2 plus här. Före lada sten inne till vänster 4. 60. Höger plus öppnar ni för 50 över krön och höger 2 minus. Höger 2 minus 60 och vänster 4 plus 50. Höger 5 är 100. Och varning vänster 4 ni för hårnål plus. I vägskäl ni för hårnål plus 50. Vänster 4 40. Höger 4 plus över krön 60. Och höger 4 halv lång och ni för något till vänster 4 minus 50. Krön 70 och höger 4 med krön till vänster 3 minus ni för 2 minus i vägskäl. Ni för 2 minus i vägskäl. 50 och vänster 6. 50. Höger 4 minus över krön och varning sten inne 100. Krön 50 höger 6 80. Vänster 5 minus förbi hus 40 och höger 5 minus till vänster 2. Höger 5 minus till vänster 2, varning smal sniper till höger 4 plus 60 och höger 4 plus 100. Vänster 3 smal
vänster 3 smal till höger 3 plus och varning höger 3 sten inne till vänster 2 minus sten inne till vänster 2 minus sten inne här 50 vänster 4 minus till höger 2 minus varning sten inne 100 vänster 6 asfalt och 100 över bro och höger 4 över krön 9 minus för vid vägskäl 30 vänster 2 plus över krön och grus 30 vänster 2 plus över krön till grus 9 minus i vänster sten inner. Upp när vi krönar upp. Vänster 2 minus över krön. Vänster 2 minus över krön och höger. Och lyft 100. Och varning. Dubbel varning till uppe. Vänster 1 smal. Uppe vänster 1 smal där uppe. Lyft och smal till höger 5 minus. 40. Höger 4 över krön och 80. Och lyft 60 vänster 2 plus. 60 vänster 2 plus för ditt vägskäl. Ja, lyft och vänster 2 plus. 40 3 minus 9 för 100. Vänster 6 50 och vänster 5 över krönet. Varning 50 upp en höger 1. 50 meter efter den här uppen är trång. Till vänster 6 över krön. Över lite krön 180. Höger 6 över krön till vänster 6 och 150 till mål 120 sen. Och höger 4 plus efter mål.